inte bra! Nej! Du är säker! Vad gjorde du illa dig? Jag har blivit av! Det var tråkigt att höra. Ja. Okej. Nu ska vi sätta. Jag tycker det är blå och det här kan vara ganska svårt faktiskt. Kom igen nu. Kom igen! Jäklar, gick det bra? Ja, det går lite fel. Okej. Okay. Ja. Kom igen. Okej. Hejdå. Ja. Nu ska jag göra en speciale. Jag ska bara 2 fötter. Jag ska bara 2 fötter så länge man kan. Vi börjar på 3. 1, 2, 3. Kom igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aj, aj. Jag tror jag bröt min hand igen. Igen? Men hur gick det till? Jag är ramlad med fötterna. Ja. Jag tog emot mig med min andra arm. Jag tror den här bröt då. Det låter ju trovärdigt. Ja. Tror vi ska sätta in det här i nyheterna? Nej, men kanske på... Jag kan inte göra det. Men kanske ska jag sätta in det på YouTube? Nej, den är slapp. Ska vi inte göra det? Stoppa. Pang! Jag dödade honom. Han är verkligen död. Vad fan? Vad har hänt med honom då? Mm-hmm.